Och nu kan jag säga så här, att om ni gillar så här surt framförd övertydlighet, då är det lilla julafton för er. För här kommer Magnus Bettner! Tack, tack, tack. Hur fan Magnus, vad kul. Magnus, va? Var inte blyg. Ställ dig upp. Nej, han står redan upp. Fantastiskt kul att vara här. Nu är det ju 20 års åldersgräns ikväll, så att Björns fans kunde inte komma, men det är roligt att ni är här. Jag tror att det kommer funka ändå. Vi har en fantastisk panel. Alltså, titta på dem. Jag vet inte om ni känner till det, men vi har fått synka de här inspelningarna med Petras PMS. För att det är enda gången som hon kan hantera sitt framgångskoncept, psykotisk och gapig. Resten av månaden är hon bara hemma. Det är en stor, som David sa, David pratar mycket om kurder, men jag tror att han är lika chockad som jag över den här milstolpen i svensk tv-historia när man har två kulturkurder i samma produktion. Jag har alltid trott att regeln har varit en. Alltid en, men aldrig fler. Och jag är mer nyfiken på hur ni ska dela upp skämten. Vem ska dra hedersvåldsskämten och vem ska dra de här, min mamma är så hårig så en gång när hon hade somnat i hallen kom pappa hem och torkade fötterna på hennes rygg. Nu spelar inte det någon större roll hur ni delar upp dem i och för sig, med tanke på att Sean Atzi kommer sno alla era skämt och köra på sin nästa våldtäktsturné i svenska gymnasieskolor. Men nu ska vi inte prata om håriga kurder, vi ska prata om Sveriges enda komiker utan hår på kuken. Nej, men jag måste säga att jag tycker att Björn är... Jag vill inte vara liksom hård och elak sådär. Jag tycker det är fantastiskt att få vara här och hylla den person som kanske förtjänar det minst i hela Sverige. Jag tycker att det känns stort att jag får vara med. Jag menar, det har varit en lång karriär, Björn. Du är sliten. David skämtade om att du kanske håller på att bli utbränd. Jag som kommer från en annan kultur än David tycker kanske inte att man skämtar om barnarbetare. Men David... Jag menar... Jag tror att det är så här, Björn, att när du blir vuxen då kommer du förstå att de flesta människor jobbar varje dag. Och de har ganska mycket tyngre jobb än att berätta roliga historier i 20 minuter. Men det kan ju vara så kanske att du är ljuskänslig eller någonting. Att det är därför du har varit lite utbränd. Eller du kanske är allergisk mot 11-åriga flickor. Så kan det ju vara. Jag tror att jag skulle kunna ställa en diagnos ganska direkt. Du är lat, Björn. Du är lat. Jag menar, jag har sett hemlösa göteborgare göra roligare framträdanden än vad du har gjort. Det är klart, nu ska vi inte snacka om Karl-Einar Häckner ikväll. Vi ska prata om Björn. Och någon som sa att det finns stora likheter mellan dig och Blondin Bella. Det håller inte jag med om alls. Jag tycker inte alls att hon liksom... Jag menar, hon är inte bara söt och har stora putläppar. Hon är jävligt bra på det hon gör också. Jag tycker att det är en elak jämförelse. Men visst, absolut, absolut, absolut. Det är stort. Björn har fått hela Sverige att tro att det är humor och mima till Hathaway. Frågan är inte what is love. Frågan är väl what is funny. Jag fattar inte. Ett livsverk, Björn. Alltså det är den typen av ironi som man bara kan få för sig att den är kul om man har lyssnat för mycket på Henrik Schyffert. Alla vi andra har fattat att den ironin var ute redan när du föddes. Släppa en DVD som heter Ett liv. Varför kunde du inte bara släppa en tom DVD som man kunde fyllt med något kul? Vi kan väl sammanfatta det så här. Du är ju den mest överskattade komikern sen Jonas Gardell. Det är helt klart. Och likheterna är slående. Jag menar, han är också bögig, flamsig, intetsägande, älskad av journalister och hatad av oss kollegor. Så att det är ju... Tung mantel och axlar.
Men nej, jag ska avsluta. Jag ska inte bli långrande här. Det kommer ju en massa andra komiker som ska hålla på. Och de är inte vana vid så här stor publik heller. Så att de måste få chansen. Men jag vill bara avsluta med att säga det. Att jag tycker att det är helt otroligt att du har gjort den här resan på så otroligt kort tid. Och det kommer inte komma något skämt nu. Så ni behöver inte vara oroliga. Jag vill bara säga det. Att du har gjort en sån jävla kometresa. Jag bara hoppas att du kommer tycka att det är lika kul när du står på Harrys i Falun igen för 300 pers. Och 17-åringarna med nyrakade fittor är borta. Jag hoppas det, att du kommer tycka att det är lika kul. Så tack så mycket för att du kom ikväll.